Läser du matte 2a och matte 2b? Och är det samma? 15 och 14 och 15. Matte 2c är 13 och 15. Så lös ekvationssystemet. Står det bara, men vi är i substitution. De brukar precisera algebraisk eller med substitutionsmetoden eller någonting sånt. Men vi löser enligt substitutionsmetoden därför att vi är där. Kommer ihåg att jag gick igenom den här. Lös ut en variabel ur den ena ekvationen. Den har de gjort för båda. Ersätt variabeln i den andra ekvationen med detta uttrycket lös ekvationen. Så vi ska ersätta en av dem. Så jag skriver med den penna. Så vi tar A. Så har vi. Och vi har y är lika med y, alltså det är meningen, y är lika med y. Och y där är 4x. Och på andra sidan det är x plus 15. Och löser vi ekvationen genom att förenkla, samla alla x. Motsatsen till positiv x är negativ x, det blir 0, så har vi 3x är lika med 15. Dividera med 3, dividera med 3. Så har vi x är lika med 5. När man är klar med den så kan man läsa y. Y är lika med 4x. Jag ska använda ettan. Så. Y är lika med 4 multiplicerat. Det spelar ingen roll. Varför valde jag ettan? Därför att det är det enklaste. Jag ser med 5, så y är lika med 20. Så har jag svaret här redan. Har jag x är lika med 5. Y är lika med 20. Vi gör likadant med b. Så tar vi y är lika med y. Alltså den här är ettan, den är tvåan. Så har vi ettan där och tvåan. Ettan y är 2x minus 8 är lika med 10 minus x. Så har vi negativ x där som är minst. Tar vi bort den. Flyttar vi på andra sidan. Och har vi negativ 8 som är minst. Tar vi bort den. Plus 8. Plus 8 på andra sidan med. Så att det blir en här 0. Den här blir 0. Så har vi samlat allting redan. 3x är lika med 18. Dividera med 3. Dividera med 3. Så har vi x är lika med 6. Och när man är klar med den så väljer jag, ja, den här har ingen betydelse. Jag tror det, jag väljer 2. Jag väljer 2. Så har vi y är lika med 10 minus x. Alltså 10 minus 6. Så har vi y är lika med 4. När man är klar med den så skriver man i ett system så här. X är lika med 6. Y är lika med 4. Testa, sätta in dem. Så du behöver inte testa där därför att ni har använt 2 gånger 6 är 12 minus 8 är 4. Vad bra, det funkar.